Svenskarna lever på en planet, en gammal planet med nya fördomar. Det innebär att du kan trampa någon på tårna som bor på andra sidan jordklotet utan att du vet om det. Tanken var att vi skulle dela med oss av upptäckten av sprickor i molntäcket istället för att sälja moln till varandra som vissa företag har börjat göra. Vi borde dela med oss av våra erfarenheter istället för att pracka våra mörka moln och människor på andra sidan jordklotet eller runt om vilket hörn som helst. Du får nya grannar varje dag. Grannar. Jag kommer att vinna. Klockorna stannar. Alla springer. Ragnar. Vad är det som händer? Yes, vad händer? Grannen, grannen, du stolta hannen. Jag gillar din trappen. Snart kommer
Thank you.
Thank you.
importa. Yo sé que